Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Ja, så där var det från kimura.se. Sitter här med ingen mindre Martin Svensson. Hur står det till, Martin? Det står mycket bra till, tack. Hur känns det? Det är några veckor kvar tills match. Hur känns kroppen? Just nu så är det helt perfekt. Jag har fått en riktigt bra camp. Det var länge sedan jag hade det inför en match där jag kunde förbereda mig precis så som jag har velat. Så nu så är jag som mest nedtränad. Så nästa två veckor kommer jag vila mig i form och så kommer jag få en riktigt bra formtopp. Har träningen bara varit på Frontier MMA nere i Malmö? Ja, jag har bara tränat nere på klubben. Du kommer ju möta en svensk kollega, David Tamer, som även var med dig på den senaste säsongen av The Ultimate Fighter. Hur känns det? Ja, nej, för mig spelar det inte så stor roll vem jag kommer att möta. Det är ju självklart lite tråkigt att möta en annan svensk. Men den 27:e så spelar det ingen roll. De kunde sätta John Jones framför mig. Jag kommer att köra över vem som helst de sätter framför mig den dag. Var det något val ni fick eller var det bara att de sa till er att ni ska möta varandra? Tackar ni ja eller tackar ni nej? Ja, jag fick ett erbjudande. Vill du möta David? Ja, jag vill möta David. Kör vi. Vad tycker du om David? Du har ju varit med honom 6 veckor i Ultimate Fighter-huset och sett några av hans matcher. Vad tycker du om han som person och fighter? Ja, jag gillar David. Han är riktigt skön. Vi snackar rätt mycket i huset. Vi var två svenskar så man kunde prata lite svenska. Hängde rätt mycket så jag gillar han som person väldigt mycket. Och som fighter är han hur tuff som helst. Jättemycket erfarenhet. Och han gör det för att han älskar sporten. Och det gillar jag. Nu i efterhand, du skadade dig inför din åttondelsfinalsmatchen rättare sagt och inte kunde vara med i kvartsfinalsmatchen. Känns det tråkigt att du inte kunde gå och visa vad du gick för eller känns det som att bara ta tag i det och skita i det och blicka framåt? När allting hände så var det extremt tråkigt. Jag vann alla mina matcher så jag tycker ju att jag är då den inofficiella vinnaren inte tuff för att jag har inte förlorat och så att det var ju tråkigt det som hände men i slutändan så ja, jag fick visa att jag ger mig aldrig och jag kommer alltid kriga vidare så att ja, man kan inte tänka för att grubbla för mycket men så jag lämnar tillbaka mig och tar det som en bra erfarenhet och ser mig själv som den vinnaren. Vad kan du ha dragit för lärdomar från din för den tiden i tuffhuset? Det jag lärde mig var att jag håller en extremt hög nivå tekniskt när det kommer till MMA och rent så här alla andra aspekter som det mentala och hitta fokus och de här så håller jag också en väldigt hög nivå. Så att jag fick en hel del extra krydda på mitt självförtroende och vet att jag är kapabel till att bli bland de bästa. Nu kommer du möta som sagt David Tamer. Hur har träningen inför just den matchningen varit? Alltså det är klart att man har ju studerat ju David, ser vad han är bra på, hans styrka och hans svagheter. Men framförallt så fokuserar jag på mig själv, vad jag ska göra i matchen och vad jag ska liksom åstadkomma. Och så fokus har varit på mina egna både styrkor och svagheter och bli bättre på MMA helt enkelt. Så att jag försöker fokusera på mig själv och vad jag ska göra i matcherna. För att inte avslöja din gameplay, men om du kan ge oss lite hint om hur du ser matchen. Hur du har sett den, visualiserat den i ditt huvud? Jag vet ju att David är tuff och han kommer aldrig ge sig. Han kommer kriga för varenda position och varenda sekund av matchen. Och jag har samma körskalle. Så att jag hoppas att matchen kommer vara väldigt länge. Att det kommer bli 3 riktigt hårda ronder. Det är fram och tillbaka. Han ger mig lite smällare, jag får ge honom lite smällare. Men i 3:e ronden så kommer jag stå som vinnare. De flesta ser ju det här som en typisk grappler versus en striker matchup. Håller du med den analysen? Ja, det kan jag absolut hålla med. Om man tittar, David han har nästan 100 thai-matcher. Jag har nästan 300 BJ och grappling-matcher. Så att absolut, det kan jag verkligen hålla med om. Men å andra sidan så har jag gått betydligt mycket mer MMA så jag tror att där ligger min styrka också. Svenska fansen som kommer kolla in den här matchen den 27 februari, vad kan de förvänta sig? Den 27 februari, då är jag redo. Alltså, jag är nästan lite rädd för mig själv för att jag vet att jag kommer ha en sån sjuk formtopp. Och den dagen så kommer jag kunna gå igenom eld. De kan sätta vem som helst framför mig och jag kommer plöja sönder dem. Jag kan inte förlora den dagen. Jag är helt osårbar. Tack så mycket Martin. Tack.
Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.